Ukrainas överbefälhavare Zaluzjny har i ett uttalande han gjorde i november förtydligat för alla vad kriget är just nu. Kriget befinner sig i ett dödläge där Ryssland har övertaget. Och Rysslands övertag det grundar sig i att de har mer artilleriammunition och en lägre respekt för människoliv. Men Zaluzjny var också tydlig med vad Ukraina behöver för att bryta detta dödläge och vinna kriget. Och det de behöver det är 5 saker. De behöver luftherravälde, de behöver utveckla elektronisk krigföring, de behöver system för att lokalisera och slå ut fientligt artilleri, de behöver minbrytningsförmåga och de behöver manskap. Jag kallas Dalle. Jag är före detta svensk specialistofficer och EOD-operatör och är en av Sveolds instruktörer inom en av dessa 5 kritiska förmågor. Denna videon handlar om minbrytning. Vad det är, varför det är svårt, hur den bryter de ryska mineringarna och hur era donationer hjälper till. Svensk handbok arméledning definierar minbrytning så här. I samband med strid öppna en eller flera passager med högre risktagning genom minerat område eller minfält. Detta är en av de absolut farligaste uppgifterna man kan ge ett förband och det är så pass farligt att orden högre risktagning är en del av definitionen för uppgiften. Påträffade minor under anfall så är alltid grunden att det ska kringgå mineringen. Kringgå för att slippa bryta igenom. Så är svensk doktrin, så är NATO-doktrin. Men vad gör man då när mineringen ser ut som den gör i Ukraina? Suroviken-linjen började byggas officiellt den 19 augusti 2022. På grund av för lite och för sent stöd från väst så påbörjades motoffensiven inte förrän ett helt år senare. Och under den tiden så upprättade Ryssland vad man kan argumentera för är världens mest befästa försvarslinje någonsin. Hela vägen från ryska gränsen i norr till Svarta havet i söder. Och detta är en minering som inte kan kringgås. Hittar du luckor i den här mineringen så är det troligtvis bara en invisning och en fälla som gör att du hamnar på en riktigt dålig plats. Och detta visste vi. Månader i förväg visste vi att Ryssland förberedde dessa mineringar. I nyhetsrapporteringen inför motoffensiven så var väldigt många skeptiska till Surovikenslinjens effekt. Den skulle enligt många nyhetskällor vara ytterligare en Potemkin-kuliss, ett dåligt bemannat fuskbygge. Tusentals ukrainska soldater utbildades i västvärlden för att lösa uppgiften. Var de förberedda? Som exempel så utbildades ukrainska stridsvagnsbesättningar i Tyskland och de frågar sina instruktörer vad ska de göra ifall de ser minor. Och det svaret de fick det var att gå runt minorna. Och det var omfattningen på den minutbildning som de gav ukrainarna. Och det var inte så att de tyska instruktörerna var inkompetenta utan de utbildade bara på samma sätt som de själva hade blivit utbildade och hur de själva övar. Alltså att en minering är 200 meter lång och 100 meter djup, inte 130 kilometer lång och 40 kilometer djup. En god vän till mig, en svensk specialistofficer, utlandsveteran och kompetent ingenjör, åkte till Interflex i Storbritannien och utbildade ukrainska soldater. Och hon fick uppgiften att ta hand om minutbildningen. Men det var redan styrt från ledningen hur utbildningen skulle gå till och hon fick bara en dags utbildningstid. Minutbildningen skulle handla om 4C, Cordon, 520 sök, fordonssök, Weak Point Search, Weak Area Search. Nu slängde jag mig med lite facktermer här, men det som detta betydde det var att de ukrainska soldaterna skulle utbildas på samma sätt som Sverige jobbat i asymmetriskt krig i Afghanistan och Mali. Inte särskilt relevant för att storma minfält i Ukraina. Ett annat exempel är vad som hände 47:e brigaden i början av Zaporizjzja motoffensiven. Och i en video som jag inte kommer visa er så ser man hur ukrainska soldater är fast i ett minfält av truppminor. Flera är skadade och de försöker evakuera dem. När de jobbar för att evakuera så tar de ytterligare förluster. Modiga ukrainska sjukvårdare sprängs i bitar av minor när de försöker komma till sina döende kamrater. Varför jag drar upp den videon det är för jag vill påminna alla om att 47:e brigaden är den så kallade NATO-brigaden.
De har västerländsk utrustning, de har västerländska vapen, västerländska fordon och det var då en nyformad brigad tränad i västerländsk doktrin av västerländska instruktörer. Men de hade inte fått resurser för att hantera verkligheten av ryska minfält. De mötte oss nere i Zaporizjzja när vi kom dit och började offensiven i juni förra året. Vi visste att det fanns mycket miner. Det fanns med i beräkningen. Vad som inte fanns med i beräkningen och vi inte visste var hur stort och brett det här minfältet var. Och framförallt hur tät mindensiteten i fälten var. På vissa ställen så sprang vi på ytor där det fanns 5 miner per kvadratmeter. Vet man någonting om minering så vet man att det är fullständigt vansinnigt, men det visar också på hur enormt mycket miner som ryssarna hade tillgång till. Mellan där våra minröjningsfordon har gått och där vagnen står så röjde jag 9 miner. När jag sprängde dem så kom det fram ytterligare 2 miner. Tyvärr så var det en rätt vanlig syn här nere. Vi hade även minolyckor med våra röjningsfordon. Svängde dem så gick de på en mina som låg strax utanför det minröjda området och så sköt de av handen. Den utbildning som 47 har fått på minröjning är det jag har kunnat bistått med. Jag har haft en vecka på mig med hela brigaden. Sammantaget så är det för mig tydligt att utbildningen inom minhotet har varit bristfällig med hänsyn till det enorma och komplexa hotet. Men jag ska också säga att det har blivit bättre. Swedec, vår förra arbetsgivare i Försvarsmakten, har utbildat 48 ukrainare i Litauen. Men de utbildas i minröjning, inte minbrytning. Och minröjning det är otroligt viktigt för Ukraina, men det är inte topprioriterat. För att minbryta och skapa en passage genom minfält så behövs det för det första omfattande spanings- och planeringsarbete där minfältets utbredning och komponenter hittas. Det finns maskinella verktyg för att ta sig igenom, bland annat särskilda ingenjörsfordon som plogar sin väg genom ett minfält och de är designade för att motstå trycket från en stridsvagnsmina. Men det finns många nackdelar. För det första så exponerar du vad som då blir krigets mest prioriterade måltavla för fienden. Och det är redan ett enormt tungt fordon och du lägger till mer vikt och du bearbetar marken samtidigt så det kan inte köras hur snabbt som helst och det är lätt att köra fast. Fienden kan slå mot fordonet med andra vapensystem eller slå mot fordonet med minor som slår mot fordonets svaga delar eller exempelvis placeras flera stridsvagnsminor ovanpå varandra så att du ökar trycket från explosionen över den grad som fordonet är dimensionerat för. Minröjningsormar har varit framgångsrika i Ukraina och de skjuter ut en sprängladdning som en lång linje som sedan springer upp minor på den linjen som man sedan kan anfalla genom det skapade stråket. Och den svenska minröjningsormen är hyllad som en av de absolut bästa. Men minorna är byggda för att ha ett visst övertrycksskydd mot detta samt så görs mineringen djupare än hur långa de här minröjningsormarna är. Du kan inte heller skjuta dem över en trädlinje utan att fastna dem i grenarna. Så man måste anfalla över öppen terräng och man visar exakt för alla vart man kommer anfalla. Sammantaget så finns det ingen universallösning för att ta sig igenom detta problemet i nuläget. Och det är ingen slump utan det är hela syftet med varför mineringen ser ut som den gör. För när en sida gör minering så kommer den andra sidan på metoder på hur man tar sig igenom den. Och då anpassas mineringen med taktiska och tekniska modifieringar på hur minorna nyttjas samt tillförsel av nyutvecklade minor för att göra dem svårare att ta sig igenom. Och så går det runt. Och så har det gått runt i Ukraina i 10 år nu.
Och Ryssland har utvecklat många nya toppmoderna minor de här senaste 10 åren. Och vissa modifieringar på existerande minor görs nu i fabrik och kommer ut i extremt hög omfattning. Och nya modifieringar hittas hela tiden. Och det Ryssland har nu, det är ett system där det finns hot för tryck, tråd, magnetism och seismiskt. Både för fordonsminor och truppminor och både för platslagda och avståndslagda mineringar. Och de blandar nya supermoderna minor med ett otroligt stort förråd av äldre minor. Och vill ni veta mer om de olika minorna som finns i Ukraina så kolla på denna videon när vi går igenom de vanligaste. Men det är inte omöjligt att ta sig igenom. Ukraina har visat att de kan. Men det kräver enorma resurser och planering och det kräver att allt klickar och går rätt. Men alltid gör det inte det. Och det är det vi på Sveod jobbar för. Att de ska ha redundans ifall det går fel och de hamnar på en dålig plats. Då ska de fortfarande ha möjligheten att ta sig igenom och fortsätta anfallet. Jag kom till Ukraina i mars förra året, så ganska sent. Jag tog anställning i internationella legionen och började redan där utbilda i mintjänsten. Min bakgrund som EOD-operatör och hotbilden som finns gör det ganska tydligt vad det var jag skulle bidra med. Och det här är en nischad utbildning och med hänsyn till krigets utveckling så finns det ett väldigt stort behov av instruktörer inom detta område. Men det slog mig snabbt att den utbildning jag har fått inte var anpassad för det hotet som finns i Ukraina. Och det tydligaste exemplet det var sen när jag lämnade legionen och började arbeta som instruktör och 3:e separata stormbrigaden, en av Ukrainas absolut främsta förband. Och där började jag utbilda extremt erfarna och välmotiverade veteraner och många hade stridit i över 5 år. Och vi jobbade på och vi gick igenom handgreppen och metoderna, men väldigt snabbt så började dessa erfarna soldater ifrågasätta utbildningen som jag gav. Det går för långsamt, sa de. Vi har inte den tiden vid fronten. Vi springer igenom minfält hela tiden. Lär oss hur. Och detta är nu vad Sveod gör. Vi lär dem hur de gör detta snabbare under strid med extremt hög risktagning. Och med era donationer får vi dem att lyckas. Detta är inte ett koncept som finns i svenska handböcker. I Sverige övar vi inte minbrytning så här snabbt och absolut inte under direkt beskjutning. Detta är ett koncept som vi har utvecklat tillsammans med andra och som har tagit lång tid att utveckla. Vissa av röjmetoderna är väldigt farliga men mycket snabbare. Och nu är det testat i strid. Minornas primära syfte det är inte att döda ukrainarna. Det är att stoppa dem så att artilleriet, FPV-drönare och andra vapensystem kan förinta dem när de är fast. För kommer dessa stormsoldater genom ingenmansland till Rysslands skyttegravar så är det över för ryssarna. Då rensar de skyttegraven och driver ut dem. Deras problem det är att komma dit. Överraskningsmoment är jättesvårt därför att båda sidor ser exakt vad varandra gör hela tiden. Därför så måste de ta sig igenom minfältet otroligt snabbt innan fiendens artilleri hinner skjuta in sig på deras position. Vi övar mycket med visuella indikatorer när vi tränar. För när de gör detta har de inte alltid tiden att pika med kniv eller svepa med minsökare när de anfaller. Utan de måste vara snabbare för att lyckas. Så vi fokuserar på att jobba med ögonen. Självklart så utbildar vi i minsökare och grundmetoder också. Om de har möjligheten att jobba mer systematiskt ska de absolut ha möjligheten att göra det. Sen så använder de också den här verktygen när de jobbar snabbare, men mer som ett sekundärt verktyg. Och vi har möjligheten att genomföra denna typ av utbildning på ett bra sätt. Vi övar i sönderskjuten mark som ser ut som fronten ser ut. Vi har lärt oss de flesta taktiska och tekniska modifieringar som ryssarna gör på minorna. Och vi nyttjar hundratals övningsminor när vi utbildar i ett 3D-printat system som vi utvecklat tillsammans med Wildbeast Sweden. Och vi har genom denna utbildning lyckats bygga förtroende på de förband som vi arbetar. Tillräckligt mycket för att den utbildning vi genomför fortsätter internt när inte vi är där. Och det är vi väldigt stolta över. Under 2023 har vi utbildat 335 soldater till grundnivå. Vi har utbildat 74 soldater till mellannivå och 23 soldater till avancerad nivå. Det som vi kallar stormpionjärer. Och tack vare era donationer så har dessa 23 utrustats till fullo. Och det är tack vare er som förbandet får denna förmåga. För det krävs både utbildning och utrustning för att få effekt. Av alla dessa soldater vi har utbildat så har vi bara bekräftat att en har gått på och dött av en mina.
Och med hänsyn till deras arbetsmiljö och vad de har gjort för saker så är detta bra statistik. Konceptet stormpionjär som vi kallar det är inte detsamma som en svensk stormpionjär. Det är en soldatbefattning på gruppnivå precis som en stridssjukvårdare. Det är alltså en soldat i en anfallsgrupp med strid som huvuduppgift som har utbildning och utrustning för att hantera gruppens omedelbara minhot. Stormpionjären anfaller i tät och leder skyttegruppen genom mineringarna till fiendens positioner. Ofta gör de det nattetid också, som paradoxalt är mindre farligt för dem. Och detta koncept är otroligt farligt för stormpionjären. Men det är säkrare för deras kamrater i gruppen då de lyckas ta sig igenom minfältet mycket snabbare. Det finns andra som har samma koncept, bland annat en internationell enhet i legionen, inklusive en svensk som vi har samarbete med. Och det är troligtvis världens farligaste jobb. Återigen, vi pratar alltså om att springa genom minfält. Men detta är vardag för dessa stormsoldater. Skillnaden nu är att de har bättre förutsättningar för det. Stormpionjärerna är också de modigaste och mest erfarna soldaterna jag någonsin har träffat. Och de lyckas med uppgiften. Under 2023 har vi byggt upp detta och grundarbetet är gjort. Vårt mål under 2024 är att öka effekten och bygga förmåga på riktigt. Det initiala målet för våren är att fortsätta utbilda så många som möjligt i minmedvetenhet, fortsätta genomföra förbandsträning med minhot och att utbilda och utrusta 50 stormpionjärer. Och det motsvarar nästan 2 stormbataljoner som har en stormpionjär per skyttegrupp. Och det är en renodlad och topprioriterad offensiv förmåga som vi tillför. Och för det så behövs det 3 komponenter. Och det behövs utbildning, det behövs utrustning och det behövs integrering. Och med er hjälp så kan vi göra alla 3. Ukraina behöver 5 definierade förmågor för att vinna kriget och fokus för Ukraina är nu att utveckla alla 5. Detta är vad era donationer går till. Att bryta dödläget för seger i Ukraina.